Sverige sticker ut i internationella medier på ett allt mindre smickrande sätt. Sverige sticker ut i både nationella och internationella studier genom att betoningen gällande nationell identitet, alltså att räknas som svensk, mycket mindre handlar om den etniska dimensionen än viljan att följa svenska lagar och regler. Det centrala det är inte heder och lojalitet inom familjer och klaner utan förtroenderelationen mellan individ och stat. Så beskrivs det numera i våra egna medier. Det är fredag den 10 juli 2020 och det är dags för Ja, och ja, ett högtillitssamhälle Då blir det naturligtvis så att det med frivilligheten är vad den är då naturligtvis. När den är fallande och folk, så att säga, tappa förtroendet för det här systemet så kollapsar. Att det här systemet dessutom är byggt då för att göra allt färre, allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det gör ju liksom ingenting bättre då rent mekaniskt funktionsmässigt då för förtroendetillväxten. Om vi säger som så. Utan det här då skapar ju då att det blir någon form av asocial individualism istället här. Och alla svenskar känner ju till det här med att sköt dig själv och skit i andra. Så får vi ett fantastiskt samhälle. Det är ju där vi står just nu. Och ja, det har ju gått bortom så att säga löjeväckande. Det är uppenbart att det här handlar om social kontroll och så vidare. Att försöka kontrollera människor allt mer. Och framväxten av kontrollsamhället är ju inte precis jättediskret utan det är vad det är helt enkelt. Och det här går ut på att en upplyst och medveten befolkning är enda vägen framåt. Och det är bara upplysning till vidare ledning och upplysning som gäller. Är motto. Vi är tacksamma för att ni delar den här klippen så flitigt som ni gör. Vi är tacksamma för att ni bidrar och stöder på Swish och Patreon och vi är tacksamma för att ni följer karlnorberg.se, alltså Palantirbloggen, och ber era vänner prenumerera på Youtube-kanalen. Det här går jättebra. Det går sådär med det lilla helgonet Greta till exempel. Hon har så att säga dansat sin sommar och nu stundar verkligheten och miljörörelsen står också inför sin salig hädangång i de här sammanhangen. Det var, började med Michael Moore som gjorde en film här leden. och förklarade som det var med miljörörelsen vem det är som betalar. Hur det här organiseras. Och ja, det är väl ingen som har missat det här entouraget som Greta håller sig med. Och, Ja, hela den här biten är ju så att säga politiskt styrd från dag ett. Det kanske fanns någon miljörörelse någon gång som var så att säga världsligt salt. Men det var så länge sedan så det har vi i så fall glömt bort. Men sen har man glatt låtit sig korrumperas av gråvargar och allt vad det har varit. Hur som helst i den stora världen då, utanför ankdammen här så är det naturligtvis så att amerikanska företag kräver att få använda andra underleverantörer och sparka ut Huawei då till exempel. Och eh, vi kan ju numera bara ställa oss frågan hur går det då med Panda Electronics, samäg samägarbolaget mellan då kinesiska staten och Ericsson. Är inte det en säkerhetsrisk för någon då eller? Hur menar man egentligen här? Kan man förklara det här? Hur det kommer sig? Det kan man naturligtvis inte. Det ser jättedumt ut och eh, ja, det kan ta en dag till eller så där. Det kommer alldeles inom kort så kommer man se att eh, Eriksson sitter ju med fingrarna i burken. I båda burkarna förstås som vanligt. För så har det alltid varit då. Och eh, det här är en sån sak som rivs upp. Det har vi sagt. Det går inte att hålla på med de här svarta pengarna och mutor och allt vad det är. Som hur som helst om man inte har ett offshore banksystem, alltså skatteparadisen, som måste vara med i det här. Och där kommer då brittiska kungafamiljen in i bilden eftersom det är deras jurisdiktion. Och eh, ja, det går så där helt enkelt för den här Epsteins-härvans ja, deltagare. Det är väl lite så där, hit och dit. Glenn Maxwell. Tog över pappas jobb, det har vi sagt. Robert Maxwell, ja, han jobbade ihop med Mossad till exempel. Han finansierades av Charles Hambro som satt i Thulehuset på Sveavägen, alltså med Skandiahuset. Thule, Thule försäkringsbolag skapades av Olof Palmes farfar och eh, han satt där och höll på åt MI-6 hela andra världskriget. Han finansierade alltså eh, Maxwell då och det är gammalt det här så att säga. Det är gamla strukturer, att det kopplar tillbaka till Sverige hela tiden. Det är ingen slump. Och Handelshögskolan då, bidragsgivare är, eller det var, Jeffrey Epstein. Och ja, det är ju som det är och det kommer att hamna där det ska hamna och inte på något annat sätt. De juridiska systemen som vi har, inte bara i Sverige utan även i USA, kommer naturligtvis utsättas för prövningar nu. Nu kommer saker att dras till sin spets. Vad som är rimligt och vad som egentligen kan ha varit lagstiftarens mening med olika lagar. Det kommer att dras till sin spets i en inte tidigare skådad omfattning. När till exempel den här domaren Salwan verkligen vägrar att alltså släppa Michael Flynns åtal där då. Och eh, ja, fast han är så att säga, beordrad att göra det av Justitiedepartementet. Så nu kommer vi så att säga få ja, svart på vitt vad som egentligen är tänkt att verka gällande. Och Det kommer, här kommer det även ske i Sverige och har väl till viss del redan skett då, kan man väl säga. I någon, någon mån i alla fall, men här har vi inte så mycket att hoppas på när det gäller det juridiska systemet på det sättet eftersom det är, så att säga, rätt så trasigt i botten. Vi är alltså en gammal penningmonarki och ingen republik. Och, och då ser det lite annorlunda ut i de här sammanhangen. Med så att säga, de konstitutionella grunderna och vem som har rätt med att slå mynt och sådana här saker. Det börjar där då. Så det är Som vanligt det är pengarna, det är ekonomin som styr den här saken då. då eller utvecklingen. Och eh, i USA så är man då tvungen, eller Donald Trump är tvungen att lämna ut sin Deklaration till exempel. Det gör man stor sak i, av i svenska medier. Där skriver man då att Donald Trump är tvungen att lämna ut sin deklaration och det här är ett bakslag. Och bla, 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 bla. I andra länder skriver man att Donald Trump är tvungen att lämna ut sin deklaration. Och det, tänker man, det är bara till eh, statsåklagaren i New York då. Och... Eh, och om statsåklagaren i New York då beslutar att här finns det ingenting att göra åt det här, då gör man ingenting och då finns det något att göra åt det där, så kommer han göra någonting åt det där. Punkt slut. Men det här kommer alltså inte att användas som någon form av ja, slaskhink för Demokraternas sida att driva valkampanj på. Det är alltså inte tanken. Och eh, det kan man ju säga så här, då har jag han skydd då för vad han gör i, i rättslig mening. Och, ja, Det är inte så sagt samma tonläge på svenska medier som det är på utländska medier. De ser det här lite olika. Det gäller att framställa Donald Trump som dum och dålig i alla lägen. Och Här ska man alltså ha jätteklart för sig att Donald Trump han vet vad Panda Electronics är för någonting. Var så säkra. Han vet vad Huawei är för någonting. Han vet att Eriksson har bolag ihop med kinesiska staten. Han vet det. Men nu är det frågan om vilken del av kinesiska staten det här egentligen är. Och så vidare. Och den djupa staten den finns både i USA, i Kina och i Ryssland. Det ska man också ha klart för sig. Så det är inte riktigt bara att gapa om att det är det ena eller andra landet mot, det, mot varandra, för så är det inte. Varje land i sin tur är uppdelat i minst två delar då också. Och eh, ja, svenska medier är vad de är. Och eh, Donald Trump han tog ju upp det från början då. Eller nu i talet häromdagen i eh, Mount Rushmore där. Så säger han egentligen då att elektricitet som i eh, ABB alltså. Eh, atomkärnsklyvning. Ja, det känns som det är ABB det också då. då. Och telefoner och internet, det känns väl ungefär som att det har med Ericsson att göra. Det är så att säga de uppfinningar som till exempel USA har bidragit till världen. Med till världen. Och ja, han är en rackare på att, så att säga, lämna parallella budskap. Det måste man ju ge honom. Och just den här historien med ABB och Ericsson i kombination och gärna till exempel då med Atlas Copco på det här för mineralbrytningen och så vidare. Det är ju en kombination av, så att säga, strategiska synergieffekter som gör att ett land klarar sig inte särskilt länge efter det där hade kommit till stånd. Då är de helt maktlösa i det där landet. Det är bara så, liksom. de har ingenting att säga till dem längre. Då spelar det ingen roll vad man röstar på. Då måste man rätta sig helt enkelt. Och det här är väl kanske inte så där supertrevligt när hela världen upptäcker det. Då, då är det väl ingen kanske höjdare att vara svensk. Det är väl så det är. Och nu vänder sig världen emot oss då. Och vi blir så att säga allt mer isolerade. Och för säkerhets skull så gör man det i gränsnationer och gränsländerna. Då gör man ju så att man tar olika delar för att komma in och så vidare. Så att olika delar i Sverige ska vara lite osams på varandra också. Det är ju lite komiskt, men vi har härskat genom söndring länge. Vi får finna oss i samma medicin tillbaka helt enkelt. Det är inte svårare än så. Och eh, som sagt, den här eh, Sullivan. han är inte intresserad av att släppa på det här trycket de har på Michael Flynn. För de vet att då är så att säga språkbarriären borta. Då kommer Michael Flynn kunna berätta om eh, amerikanska underrättelsetjänsternas parallella redovisning i svarta böcker. Han kommer kunna berätta om narkotikahanteringen då eller traffickingen trafiken som man bedriver till exempel från Afghanistan. Och det kommer naturligtvis inte att bli ett dugg bra. För det är inte det som är tanken med underrättelsetjänsterna har man ju sagt. Det är precis tvärtom och det är just vad de har ändrat det, det som ska bekämpa dem har blivit det alltså. Ja, och, och det har ju varit så hela tiden i princip under all tid de har funnits. Och eh, ja, lögn är vad det är. Och det blir ju i de här när det spetsar ihop så drar det ihop sig, så att säga, det konvergerar ihop. Då blir det ju vad det blir naturligtvis. Och eh, behöver man ju upp statistiken här i Sverige för att hålla folk på tå då. Och eh, ja, dödligheten minskar ju uppenbarligen i omvärlden. Det blir många, många fler fall, men det blir inte så många fler dödsfall, alltså så dödligheten faller hela tiden statistiskt sett i omvärlden. Och eh, ja, här i Sverige har man då naturligtvis påpassligt kommit på att man hade ett bugg i statistikprogrammet för coronafallen. Och eh, ja, det har naturligtvis underskattat siffrorna. Nu rent otroligt. Det här kommer man på nu och man är, har svårt att veta om de på allvar tror att man tänker ens försöka ta det här på allvar. Jag menar, det är väl, inte så, det är väl ingen diskussion. om alltså, Den som inte har fattat nu att myndigheterna ljuger. Att det finns en anledning till att de bort tjänstemannaansvaret. Men den har inte förstått så mycket alls. Det är bara, det är bara så det är. Alltså, det här, nu är det, Man får liksom tänka till lite här. Det, det går inte att tro på vad de här jävla dårarna håller på att säga hela tiden nu. Och naturligtvis fler konkurser, det blev det ju i, som en följd av coronan då. Och <laughs> nu vet ju alla som tittar på de här klippen i alla fall att det här handlar om skuldmätande, det här handlar om ekonomiska systemet. Corona har kommit till oss eller till världen i sin form, vad det nu är för någonting, för att skyla över och dölja vad som står inför dörren gällande det ekonomiska systemet. Ett ekonomiskt haveri, Det som beror på att det är skuldmättat systemet. Att det är för mycket av den cirkulerande penningmängden i realekonomin som går till att försörja räntekostnaden för tidigare skapade pengar, alltså räntebelastade skulder. Det här har vi tagit många gånger nu och eh, som sagt, det är ingen av de vanliga medlen som tar upp det här och det är precis som att det finns alltså inget tillväxtkrav överhuvudtaget på, som följer av att betalningsmedlet är räntebelastade skulder kontrollerade av enskild part. Det finns alltså inget tillväxtkrav som skapas på grund av det. Och ja, så löjligt är det helt enkelt. Det går alltså att betala tillbaka 110 kronor med 100 kronor motsvarande påstår man då. Det är ingen tillväxt på att... ja det är, är helt, det är så dumt. Så man, ja, nu måste folk liksom komma igen här och titta på rätt saker nu. Alltså det är bara. Och ja, vi får väl försöka städa vi då. Svenskar eller svenskarna. EUPA-staten måste städa i alla fall efter sina förehavanden på olika ställen. Man ska skicka då mer folk till Mali och Mali har en massa naturresurser och så vidare. och Det är de här gamla vanliga, vanliga exploateringsfasonerna som hålls på. Det kommer svenska bolag. Och inte sällan samma gamla vanliga svenska bolag som vi alltid tjatar om. Och, ja, eller i Sverige och kretsarna kring de här bolagen. Det är väl ungefär vad det här handlar om. Och eh, man gör en speciell grej i USA. Man eh, skiljer, delar en delstat och säger att det tillhör en ursprungsbefolkning. Och så där. Det här är också sådana grejer som att peka på att nu kommer det sättas säga, prejudicerande beslut ifrån Högsta domstolen. Vad är, det, vad är det som gäller här egentligen och varför? Vilka rättigheter har människor i förhållande till varandra och varför har de det? Det är mycket sådana saker som kommer att komma upp. Och det behövs. Det här systemet har varit för jävligt. Katastrofdåligt har det varit och det måste dö. Och det kan inte bli på något annat sätt än att det dör. Och sen ska vi tillsammans skapa någonting annat ur askan av det här. Det är så att det går ihop sig i Mellanöstern då. Till exempel Syrien och Iran har skrivit ett avtal då. En försvarsbistånd då man hjälper varandra i olika sammanhang. Det innebär att Iran kommer hjälpa Syrien att slå tillbaka amerikanska och israeliska attacker. Och det är väl företrädesvis då den djupa staten i respektive land som håller på att och stökar. Och, och så har det varit hela tiden då. Det är inget sådär här jättekonstigt med det. Och, eh, men det ser lite annorlunda ut nu när man säger att man gör det här öppet. Det innebär att djupa staten är inte så stark längre i USA och Israel. Den har försvagats uppenbarligen. Och så har vi ex-ambassadören Anna Lindstedt som blir friad ifrån alla diskussioner om att ha begått olika fel och brott mot Sverige i affären den kinesiska bokförläggaren. Och eh, den har vi inte sett det sista av. Alldeles, alldeles säkert. Anna Lindstedt är ju påpasslig i alla fall i så måtto att hon beskriver att Marcus Wallenberg eller Jacob Wallenberg han åker titt och tätt i Kina. och han träffar vice premiärministern jätteofta. Sådär. Och det tror någon det, om man är, så att säga, har gemensamma bolag inom teknikindustrin och telekominfrastrukturen. Det är väl bra om man gör det då kanske. Och, men att man inte har talat om det för alla ordentligt, det är en annan fråga. Och det ser väl kanske lite dumt ut ur ett säkerhetsperspektiv att man håller så att säga på båda lagen. När de är så, så att säga, ivriga att bekriga varandra utåt sett. Sådär. Jag tror att man skickar in en ubåt i Östersjön. Det har man gjort en gång förut. Då var det en Taifunubåt, den här gången var det en Oscar-klass. Och det var lite speciellt alltså. det, Nu vill man signalera någonting. Och ja, det finns lite olika tankar om vad det här kan vara och vad man kan jag ha förmedlat för någonting i och med den här åtgärden. Men det är inte så vanligt att man skickar in här stora ubåtar. Det kan, knappt, kan ju knappt dyka Östersjön ens alltså. Så det är ju lite lustigt. Märkligt helt enkelt. Och räckvidden på ja, robotarna är ju av den omfattningen att man behöver liksom inte gå in där för att nå någonstans. Det, det når man från var man är är helt enkelt. Så det är ju ingen skillnad. Så någonting vill man förmedla i så mått Och ja, Vi kan väl tänka sig att det kommer saker som har att göra med det här inom något dygn sådär, tror vi. Det är naturligtvis bedrövligt att konstatera svenska politiker vad de pratar om och hur de håller på. Det finns ingenting att säga mer egentligen. De ja, drar till med så dum, hur dumma saker som helst. Samma sak med våra medier naturligtvis. Nu är, är svaga, ja, så det. den dåliga språkvården hos eh, invandrare inom vården är det som, som, som kan ha bidragit då till eh, spridningen av corona. Då. Och eh, ja, det är lika dumt överallt då, om man säger så. Det är inte det så är det att det kommit en bugg i statistikprogrammet och så vidare. Det är totalt andefattigt samtidigt som det ändå har framkommit då att Ericsson sitter ihop bakom kulisserna med den kinesiska staten i en eller annan form. Och det är ju inte sådär jättebra, skulle jag vilja påstå. Andra länder har som sagt fattat det här för länge sedan. Den svenska befolkningen har inte fattat det här. Man behöver bara skriva Panda Electronics på någon politiker. Vad är det för någonting? Och till vilken politiker som helst. Och det vill inte de svara på helt enkelt. Därför hela den här sagan som de har berättat om farliga Ryssland och farliga Kina och dumma Trump och allt det här. Det kommer ju liksom på skam. I och med Panda Electronics. Öppet. Och det är ju liksom inte trovärdigt att Kina och Ryssland de har ett väldigt omfattande strategiskt samarbete. Inte informerar varandra om sådana här saker. Dessutom så ökar Ryssland sitt inslag av Ericsson efter det. Och Donald Trump har tillsynen över Ericsson sen överenskommelsen i december och vitesbeloppet på 10 miljarder. Det är liksom inte mycket att prata om på så vis. Det är bara som det är. Och det här kommer ju att komma fram till det allmänna medvetandet inom en inte alltför avlägsen framtid, såklart. Och då blir det väl lite tråkigt kanske att ha sagt som man har gjort. Och ja, ni vet ju själva vilka har egentligen ställt sig upp och sagt någonting. Ja, det är ju inte våra politiker. Det står alldeles klart. Och som sagt, de har inte haft som syfte att det ska finnas en upplyst och medveten befolkning som vet vilka grunder de fattar sina beslut på. Det är också helt klart. Det här har varit ett som har betett sig som de har gjort för, sitt, för sin egen nytta och sitt eget, sitt eget höga nöjes skull och ingenting annat. Det är rent bedrövligt. Det är så svenskt så det liknar ingenting. Men som sagt, tiden för det här den är slut nu och det är som sagt, det är väl väldigt, väldigt stilla här just nu verkligen drar ihop sig och det andas. Och eh, ja, det är bara paniken, den öppna paniken som återstår från etablissemanget nu. Och eh, ja, eftersom de får ut så asymmetriskt och yvigt så kan vi väl tänka att den är väl någonstans i faggorna då, då. Och eh, ja, med det så får vi väl önska alla en eh, trevlig fredag och en trevlig helg. Och vi är helt säkra på att nästa vecka kommer vi ha jättestor anledning att köra ett extra mys. Helt enkelt. Okej, okay. som sagt, tack för att ni hjälper till och stödjer oss på Swish och Patreon. Gör gärna det mer och fortsatt och se till att era vänner prenumererar på Youtube-kanalen karlnorberg.se. Ska ni också följa. Där finns allting i kronologisk ordning. Och ni kan ha en sökruta där ni kan så att säga, leta reda på ja, olika ord eller samt, träffar eller vad det är ni nu vill. Ni vill titta på någonting så skriver ni bara ett ord för er då. Så kommer ni få upp en odräglig massa historier om det här. Okej, okay, då önskar vi varandra en trevlig helg då.